Ja, hej hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Golfit. Åh, herregud. Oj. Det är precis som WoW. Det är lite så. Det känns ju väldigt WoW där. Det är Vortex Fantasy. Ja. Här var det Sten. Alltså, vad är det här? Det är ju jätteudda bana. Jag kommer inte ens in i hålet. Förbannade hål. Ja, du kom in i hålet. Yay. Tur att någon kom in i den där. Ska Figge gå och vinna det här? Figge! Special thanks, oh, Alexa TV. Tack. Okej, okay. Nu är det lite ljus i alla fall. Fast vart är hålet? Vänta, det... Nej, jag vet. Åh, jävlar! Ursäkta ordspråket. Ja. Ursäkta svordomen. Okej, okay, nu blir det en YOLO. Bam! Ah! Vad gjorde du där? Jag YOLO-ade ut precis som du! Fast jag YOLO-ade för hårt. Jag YOLO-ade in, ja. Mm. Oj, det där var... Oppa! Mammas lilla boll. Mammas lilla griffekno. Ja. Boop. Boop. Sex, tycker jag. Ja, nu leder jag med tre slag. Det är bra. Bara kolla bakom sig först. Första jag gör faktiskt. Åh, jag trodde det var... Hopp, eller? Fan, det är helt platt ju. Ja. Platt i ravinen. Vad är det här? Nej, jag trodde man skulle ner där. Ja, du skulle ner. Skitblöja också. Hatar när man får tag på en skitblöja. Ja. Och det här är inte roligt. Senapsbajs. Så. Åh! Tur du har. Ja, fast jag kunde haft ännu mer tur. Så där tur. Så menar du? Ja. Men vilken... Igel! Fan också. Hur kan det vara igel? Aha. Jag vet inte. Ska vi dit kanske då? Ja, förmodligen. André. Jag tog inte ens i blöja! Det ser ut som samma bana fast annorlunda. Hopp. Alltså... Åh, vad snyggt! I'm on a roll! Ja, det är jag. Hopp! Nej! Lille vän. Nu vågar inte jag göra så, nu lägger jag upp mig bara för det. En gång ingång, två gånger en vana. Hej. Woohoo! Nej! Yeah! Blev det för hårt, Vippi? Alltså, jag hoppade ut på lilla centimeter. Ta det lugnt. Så jävla Oj. Jag får börja om bara för det. Nej, du fick köra där. Nej, okej. Okay. Det är inte din dag idag. Fick en. Ja, käft. Det är inte min dag idag. Jag ligger under. Ja, det är inte din normala. Det är för att den här banan, man ser ju ingenting på det här när man slår. Det är bara slå man och hoppas på bästa. Vad är det för bana? Oj, det där blev lite nu, vart ska vi nu då? Aj, man får slå lite löst då. För man vet ju inte vart man ska. Det är så mycket grönska, va? Det är så jävla mycket skit. Ja, men skulderbladspastej! Punkt. Mm, markerad. Markerad. Good save there, good save. Thank you. Thank you. Jag vet inte vart man ska. Jag lägger upp mig. Det var fruktansvärt dålig uppläggning. Alltså. Det var sämsta uppläggning jag gjort i hela mitt liv. Inte en Nobelbankett så att säga. Nej! Vad gjorde du nu? Det vet inte jag. Ramlar du i vattnet? Nej, du ramlar ut. Ah, jag ramlade rätt ut! Jag hade kunnat dra in ett slag där. Vad gjorde jag? Jag är dum i huvudet. Ja, det var inte så bra. Nej, det är aldrig bra faktiskt. Nej, det blev lika. Mm, det blev missat ändå. Nu då? Och hej. Oj, oj. Grönt överallt. Sju. Och så ner där. Schmackidack. Tur då. Alltså, seri fucking just! De får skärpa sig med den här jävla grönskan, alltså. Man ser ju inte ett skit vart man ska. Nej, det gör man faktiskt inte. Och så gör man för hårt. Så här, nu gjorde jag för löst. Jaha. Okej, det är för att det finns ingen logik i den här skiten. Ibland så ska du göra löst när det är grönska och ibland ska du göra hårt. Ja. Hur ska man kunna veta det? Du får väl vea. Nu har inte jag vet någonting. Men... Jag har inte heller vet någonting för jag tänker att man inte ska behöva vea på en bana. Nej, det ska man inte behöva tycker jag. Jag hade. Nej, kolla här. Vi fucking får starta i Narnia. Det där är jättehårt. Det här är jättelöst. Det där är perfekt. Det var inte perfekt.
Rökelsebarn. Ja, du klarar det ju. Sluta ja, men jag är inne på trät nu. Nu kommer jag få börja om säkert. Nej. Kall. Svett. Vadås? Oh, det gick bra. Jag vill ha lite kaffe, känner jag. Ja, det vill jag. Mm, nu var kaffet slut. Det var inte så bra. Nu blev det inte mer kaffe. Nej, men där tog du in 3 slagen då. Ja, fast håll i hatten. Du kommer ta igen dem här nu när jag skjuter ut 3 gånger. För jag vet inte om vi ska skjuta hårt eller löst här för att komma upp. Ja, den var ju för löst såklart. Det är ju som vanligt då. Nej! Här är det hammare. Jaha, en gammal hammare. Det var inte 3 hammare till och med. Nej, men ballong. Det är som. Bödi. Nej! Ja, jag tog det in ett slag. Tog jag in ett slag? Ja. Det spelar ingen roll. Det, jo, det gör det ju faktiskt. Jag är fortfarande irriterad. Jag är inte irriterad för att du leder. Jag är irriterad på banan. Jaha, vad tror du om det här då? Ja, det vet man inte riktigt. Så att... Shoot a fläng. Tror du det? Eller tror du att det är så man ska göra? Wow. Här var det någonting. Okej. Okay. Mm. Follow the red light, eller? Stod det så? Nej, det stod... Va? Brr! Stanna, whip it, boll. Whip it, boll. Nej. Oha. Oj. Det gick ju bra ändå. Nej, det där var löst, whip it. Jag vet ju inte om det är kant här, så man vågar ju inte. Ska man behöva lägga upp sig? Det är kant. Nej, du vet det. Jag blir förbannad. Då hade jag ju bara tryckt till. Ja. Va, Nej, du. Det där var okej. Okay. Fan, vad jobbigt. Hopp. Ursäkta. Tack. Par. Ja, ah, exakt. Det var... Visst var den jobbig? Fan vad du tog in där. Nej, ett slag. Ja, det spelar roll. Ja, det... Oj. Där är den där motstånd. Är det bara rakt fram? Jag kan säga, det här är nog den jobbigaste banan vi har kört på länge, tror jag. Ja, det är det faktiskt. Just visuellt sett. Nej, här står fucking ismannen och tror att han är cool. Ja, han ser ut som någon från WoW. Käft. Det gör han ju. Han ser ut som Vortex från WoW. Ja, du faktiskt. Ser. Det här var jättedumt av mig. Nej! Olga! Nej! Jävla Olgas katt! Olgas katt. Det var ett litet hård alltså. Nej, alltså, seri, fuck! Alltså, jag hatar detta jävla spelet. Varför spelar vi där? Alltså, du vet, det är Åh, vad löst. Sluta rulla den. Nej, då. Äckeltratt. Så, okej. Okay. 9 slag. Kom igen! Tog du igen ett slag? 8. Ja. 55-57. Fight. Gud, hjälper mig. I toppen. Okej. Okay. Håll 1 eller ingenting. Nu vet jag inte ens vart. Jaha, där är det hålet. Okay. Ja, det är väl tatt som fan då. Rätt åt helvete. Ja. Ja, för du har ju rätt bort hur det fick. Det här är ju bara tur det handlar om nu. Ja, det är lite så känner jag med. Fan vad löst då. Okej, det är inte bara tur. Det här du får sikta också. Sikta åt sidan, inte rätt i mitten. Där, ja. 5 slag, fan, ligger vi lika nu? Ja. Nej. Du leder med ett slag. Oj. Det här var ju inte enligt plan. Oj, ja, vad ju... Satans fläskrökelse. Vad gör Whippet då? Vad ska Lulle Bulle? Det är en liten vovstad där nere förut. Men kan du sluta med din vovsnack? Oop! Whoopa! Whoopa kan stanna. Nej! Det kunde ha gått. It did not. Nu blir jag så här, du vet, jola lite för mycket. Get up! Ner i hörnet! Men fan, ner i hörnet! Nej till då! Det. Jo. Så. Whip it, varsågod till vinsten. Mycket ljud och lite verkstad. Välkommen till Whip it. Vadå? Välkommen till vinsten. Det är inte klart än. Jo, nu är det klart. Det är 2, 4, det är 6 banor kvar, Figgen. Ja, och du måste typ stroka ut för att det ska bli något vettigt. Ja, det är inte helt omöjligt på den här banan, kan jag säga.
Men det här var inte jättesvårt, men det är bara jag som okoncentrerar mig och det är dumt. Varför är du det? Jag vet inte, jag blir så till med när jag leder. Fast nu leder jag inte längre. Nej, nu är det Vortex här som nu känner att han... fem är... slag, det är... Va? Nej, det är inte alls, det är sex slag. Kan inte mattefiggen? Mm. Nej! Tack. Jävlar! Tack så mycket, Bosse. Varför svär ni så mycket? Jag bara, skit i det. Uppfostra era barn väl istället så att de slipper svära. Så de slipper... Ja. Att de, ja, slipper. Ja. Det här var den tråkigaste banan av alla. Fruktansvärt. Åh, så osynligt. Okej. Okay. YOLO. Ja. Ja då. Ja då. Jag tror det bara faktiskt är... Man såg ju där i en sekund typ att man skulle. Ja. Fast nu vet vi inte längre. Oh, hej. Nej. Hej. Alltså i och med att man inte ser. Så vet man inte vart man ska slå, nej. Nej. Jag slår rätt fram. Det här var det mest fasansfulla. Så jävla ologiskt. Så fruktansvärt ologiskt. Så det här är helt Det här är inte bra bandesign. Wow! Det här är inte ens roligt för man vet inte vart man ska. Det är bara att slå fram och ta på det bästa. Vad är det här liksom? Vad fan är det här? De har ingen plan. Det finns ingen plan. Jag tog igen ett slag. Å andra sidan så hade inte den här fått så bra betyg heller. Så. Varför laddade du ner den då? Därför att det är alltid roligt att testa nya banor typ. Ja, och vart fan ska vi nu då? Ja, det vet inte jag. För det är som vanligt med den här banan. Jag tänkte först kanske ner i den där. Men det är jag tror att vi ska ner i hörlen här faktiskt. Okej. Okay. I de här hörlen alltså. Ja, där. Den där. Som jag missade nu. Gretas... Gamla ruckelkatt. Oh, hatar den. Så fan. Fan. Hopp. Bogey. Fan att du fick det på. Nej. Det här är ju så här lottobana. Välkommen till vinsten. Du vet. Jag siktar lite mer till vänster med den. Ja. Tror du att tror att det funkar så vilken? Åh. Oh. Men det här är ju bara lottobana liksom. Jävla pissbana är det. Ooh. Usch. Nu leder jag igen. Shift. Ska vi träffa pilarna där eller vad är tanken? Rök. Det var tanken. Oj, det där var jättehårt. Det var inte meningen. Ja, men det här, du vet, makes no sense heller när man... Ja, men... Ja, men jag slår ju hårdare och hårdare för varje gång! Nej, men det var ju... Jag fucking hatar detta jäv... Nej, men! Jag slog ju hårt! Ja, men du vet! Alltså, jag slår hårdare och hårdare för varje gång och lik förbannat kommer jag kortare och kortare. Är det bara sådana här skithål ur de sista hålen, eller? Skithål. Det här är det tredje hålet man ska slå in i ett sånt där pisshål. Nu är jag så jävla arg så att nu är det varannat ord en svordom. Föräldrar, stäng bara av detta avsnittet så gör ni processen kort. Gör det bara, stäng av den här avsnittet bara. Men... Skit! Skit också! Sluta rulla! Jag är förbannad. Jag borde spela Yahtzee bara hela jävla dagen. Yahtzee med tärningar och skit. Hur spelar du annars Yahtzee? Nej men kolla här! Ska vi rulla ner i hålet? Ja. Ska vi rulla ner i hålet, Fingern? Ja, vad roligt att de har gjort en sån här sista hål här så vi måste rulla i tre kvart innan vi kommer ner. Ja. Det är skoj! Skoj! Om inget oväntat händer så går jag faktiskt vinner. Fan. Skitbana. Men det kan vara något oväntat som händer. Vi får se här. Ja, jag skiter i om det är något oväntat. Jag vill... Åh, nej, men kolla. Undra vart hålen är. Så, tack för oss. Du fick hole in one? Det fick jag ju uppenbarligen inte. Det fick ju du med. Det fick jag inte. Nej, det fick jag. Jag fick hole in one. Så, tack. Nu vann du med ett slag. Är du nöjd nu? Nu är jag nöjd. Är du nöjd nu? Ja, nu är jag nöjd. Ha! Ja, jag fick en vikinghatt. Gott folk, glöm inte lämna en fet tumme upp och så ses vi imorgon. Hej då! Hej då!